No, tuona perkeleä. Joo. Ei se petä hiiri. Päällä paikin. Kepes. Kepes. Show the crap. Det här är en apekatt till, ja. Är det ungar nu, eller? Där sitter han. Jag ser han. Jag ser han där apen. Och så sitter den värsta här. Sånt av bilderna. Apekatten är urlagt.